Ja, nu har vi två av huvudrollsinnehavarna här. Varmt välkomna, Alexander Skarsgård och Gustav Lindh. Tusen tack. Tack så mycket. Alltså, jag såg den här filmen i fredags. Wow. Alltså. Ja. Omvälvande. Hade svårt att släppa den under en lång tid efter. Vad kul. Hur känns det för er nu då, när det snart är världspremiär? Det känns fantastiskt. Det känns som att man efter många, många år äntligen ska få släppa ut den i världen. Så det är ju det är emotionellt och det är exalterad, men det är väldigt mycket blandade känslor. Mm. Jag får berätta om filmen, Alex. Det var en idé från dig, eller hur? För många. Nej, jag kan inte ta credit för idén kanske, men jag hade någon sådär pojkdröm om att få göra en episk vikingafilm som låg nära de isländska sagorna i tematik och story och sådär. Sen många år tillbaks. Och sen så det var, jag träffade Rob Eggers, regissören, i ett annat sammanhang. Och så kom vi in på vikingar och lite nordisk mytologi och sånt där. Och det visade sig att han var ett stort fan. Och jag hade precis sett hans första film, The Witch, som jag tyckte var fantastisk. Och han skulle precis gå igång med The Lighthouse då, hans andra film. Och det var lite så det började. Vi skulle prata om ett annat projekt, men pratade två timmar om vikingar istället. Och då hörde jag mig efter det mötet till Lars Knutsen, en dansk producent som jag hade gått och marinerat den här idén om att göra en vikingafilm. Och så sa jag att Rob vore ju en dröm att få som regissör till det här. Man undrar lite över den där hisspitchen liksom du körde för Robert Eggers. Två timmar långa hisspitchen på. Ja, två timmar långa. Det var en lång hiss, right? Ja, nej, men för det är ju verkligen det som slår en, den här enorma insatsen. Du är ju med i nästan varenda scen. Ja, och jag vill också förtydliga att jag pitchade inte den här historien för Rob, utan det var väl mer, vi spånade ganska fritt om vilken typ av film eller vilken typ av historia vi ville göra, och det var inte klart exakt vilken story det skulle vara. Vi visste båda att vi ville göra någonting som var stort och episkt, men som, de isländska sagorna är ganska komprimerade. Det är ofta familjedrama, det handlar ofta om hämnd, historier. De utspelas ofta runt en gård. Så vi lekte då lite med olika idéer hur man kunde kombinera någonting stort och storslaget, men ändå har den här intensiteten, och det är väldigt avskalat i de isländska sagorna. Mm. Sen var det ju Rob tillsammans med Sean, som är en isländsk författare och poet och riktigt som renaissance-man, men han har spelat med Björk tidigare också, som skrev manuset. Vi får inte avslöja allt för mycket om filmen innan premiären, men du spelar Gustav, kusin blir ju till Alexander egentligen. Mm, precis. Och den rollen skulle ju din bror har haft från start. Men exakt. Covid kom och satte i käppar i hjulet. Och så fick du lite ärva den rollen, Gustav. Ja, precis. Så var det. Det gick superfort. Bill var tvungen att hoppa av. Och sen så var jag the right guy at the right time, lite grann. Men det känns superbra. Bill är verkligen toppen. Jag skulle gärna fortsätta ta det han inte hinner med. Du har ju gjort många filmer här hemma, men det här är din första Hollywood-produktion, eller hur? Gud ja. det var väldigt, väldigt stora trummor om man jämför med vad jag är van vid. Men det var väldigt fint. Det var så stort. Det var också så märkligt eftersom det var 2020 som vi spelade in, och det var pandemin brann verkligen, och så jag var väldigt nervös när jag skulle åka dit och att det var så stort, och sen så var det verkligen så fint. Sen träffades vi direkt på studion i Belfast och sen så fick jag en stor kram, och sen kändes det som att det kommer gå bra det här. Och sen är det underligt att även om filmen är så stor i skala och med pengar och så vidare, så sen när man ska göra scener så gör man scener liksom. Det lyckas man ändå zooma in på vad man ska göra, situationen i uppgiften och sådär. Fanns det något ögonblick där i början när du stod vid inspelningarna och bara såhär, men nu måste jag nypa mig själv i armen, händer det här? För ofta när det går fort så hinner man inte riktigt med i reaktionerna och känslorna.
Ja, absolut. Vi hade lite tid att förbereda oss och sådär. Vi gick lite så vikingaskola och hade lite, sitta lite på häst och läsa lite grann. Och Robert är ju otroligt historie korrekt liksom. Så att det var mycket att läsa på och sådär. Men så hade vi lite tid att liksom komma in i hela vibben typ. Men sen, som du säger, så när man bara stod på inspelningsplats och det är sån otrolig detaljrikedom överallt liksom, och bara stå och iaktta det. Det var mycket nypa sig. Ja, men jag förstår. Det blev ganska speciellt också i och med att vi filmade under pandemin, första året av pandemin, och det var, vi filmade ju på Nordirland, större del, lite på Island men mest på Nordirland. Och det var ju alltid var ju helt nedstängt, så att det var ju verkligen som att vi var ju en bubbla. Det var ju 6-7 månader där vi man var bara på inspelningsplats eller hemma och sova och sen så tillbaka. Så att i normala fall så har man ändå, det finns en ändå liksom en någon tentakel ute till verkligheten, ja, eller yttre världen, och man kanske kan gå till en restaurang och käka på en helg eller man hittar på någonting när man flyger hem och träffar familjen. Här blev det ju total isolering på ett sätt, men man drevs ju också med tacksamhet. Vi var så lyckliga att kunna göra. Som sagt, vi skulle dra igång inspelningen i mars 2020 då, precis när pandemin kom till Italien då, när Milano var så hårt drabbat. Och 6 dagar innan så stängdes allting ner, och så var det 5 månader där vi försökte, det är 400 pers på en inspelning, på den här inspelningsplatsen, och hur kan man filma säkert för alla medarbetare, och det tog 5 månader att hitta ett system då. Så att när vi väl kom tillbaks då och Gurra kunde hoppa in och ta över för Bill, och vi var, det var bara sån tacksamhet och sån glädje att så här, vi kan äntligen göra det här. Och komma igång. Ja, och det gick, jag tror vi var den första större storbudgetfilmen som gick igång i pandemin. Så att det var också lite så här försökskanin. De andra studierna tittade på oss lite, hur gör man för att få det här att funka med så mycket folk och utan att det ska bli pandemiutbrott, liksom covidutbrott. Jag minns också att Batman och Mission Impossible, det var några sådana stora filmer som kördes samtidigt. Men så, och alla fick stänga ner i 2 veckor som vi trummade på. Och som sagt, vi var uppdelade i små bubblor inom den här bubblan, så folk hade olika färgade västar på sätt, så att det var så här, gröna västar in, gör sitt jobb, så får de gå som ut innan vi får komma. Ja, men det var verkligen, det var så dagisgrupp, nästan som att man gick och höll ett rep ihop. Så vi skådespelarna fick inte gå in på set förrän de gröna västarna var klara. För sära dem. Om det skulle bli ett utbrott så skulle det vara, kunde de liksom hålla det som inom en viss kluster, grupp. Ja, som kluster. Ja. Men vi klarade oss helt ut. Vi hade några så här false positives, men... Några svettiga... Ja, jag testade positivt en gång. Men som visade sig vara negativt på PCR-testet. Så att vi klarade oss igenom hela inspelningen. Ja, det var ju tur, för utan det är ingen film, Alexander. Det är ju helt enormt det som du, den här förvandlingen. Du gjorde ju en resa när du skulle spela Tarzan. Det här har jag beskrivit som liksom Tarzans björn till storebror. Det är ju helt enormt. Det känns som att du ska hoppa ut ur duken och bara slita en i stycken. Ja. Jag vet att du måste ju varit helt slutkörd efter de här inspelningarna, för det är långa liksom sekvenser. Ja, det var Robs sätt att jobba är ju nästan alla scener är bara en enda lång åkning. I normala fall när du filmar på Tarzan till exempel, så har du ju flera kameror och du klipper ju i actionscenerna, så att är det en längre sekvens och 2 sekunder inte är perfekta, så kan du tar ett inklippsbild eller du har en annan kamera som du kanske ser bra utifrån. Här gjorde vi ju stora scener med 200 statister och 50 stuntmän och hästar, och det ska klättras och hoppas och flygas. Och är det då en sekvens i den 2-3 minuter långa tagningen som inte är optimal, som inte är perfekt, så får man göra om från början. Du kan inte bara plocka upp den där lilla ett slag eller ett svingande liksom med yxan, utan Det var ju tufft alltså. Ja, men jag såg ju mest och såg dig. Du stod mest och förnedrade mig. Jag stod mest och precis. Gurras karaktär. Jag är ju slav på den här gården. Och det är mycket förnedring från Thor the Proud. Alltså. Verkligen.
Jag var så oerhört imponerad av det. Alltså. Jag hade fullt sjå med att bara stå och inte typ frysa ihjäl. Typ, stod och tittade på det bara. Och liksom tagning efter tagning efter tagning. Ja. Men det var verkligen... Sen fick du efter fighten fick du komma fram och viska någonting förnedrande i mitt öra. Och sen så svassade vi jag. Var det din uppgift? Ja. Men jag håller med Gustav här förstås, Alexander. Det var liksom bara... Var hittar man den styrkan och liksom palla helt enkelt? För rent fysiskt, det förstår jag att man måste vara i toppform och träna. Men också psykiskt liksom. Att sätta de där scenerna om och om, om igen. Jo, men det kommer ju till en... Är man tillräckligt motiverad så är det, då är det värt det. Och jag, som jag nämnde tidigare, det var ju en dröm som hade växt fram under många år. Och när man väl står där tillsammans med en av, i min mening, de främsta regissörerna i världen och ett helt fantastiskt team framför och bakom kameran och får göra den här historien som är, det är en sån fantastisk historia. Så då... Det gjorde otroligt ont efter inspelningen, men man går på adrenalin i de 7 månaderna. Det var så mycket vilja. Och sen så, som sagt, gemenskapen. Vi hade, Betyder det? Ja, men det betyder väldigt mycket. För att det var ett så otroligt fint gäng. Verkligen. Alltså. Jag tror också att vi jobbade under de omständigheterna, under pandemin. Och det var ju fysiskt och mentalt väldigt tufft att jobba där. Vi filmade uppe på någon bergstopp och det var snedregn som det på Irland hela tiden. Och sent på hösten och kallt. Och jag är ju naken i halva filmen också. Liksom. Fan, så det var ju tufft, men det var som sagt, när man gör någonting man brinner för och med goda vänner så orkar man gå ganska långt. Och Gustav, du har fått mer smak på det här nu. Nu blir det stor produktionen för din del. Håller vi? Har du fått mer smak på att förlora dig nu på den svenska filmmarknaden, eller? Jag vill bara hoppas på att få jobba med roliga uppgifter med bra regissörer. Det är regissörens medium, filmen, och Robert Eggers var verkligen så på en sån här drömlista med. Bara, det vore superfett att få en dag, du vet... gå i bakgrunden i någon av hans filmer typ, och att få göra en roll i en av hans filmer och med det här gänget. Det var verkligen surrealistiskt. Det är svårt som skådespelare. Du ska ju alltid bli uppbjuden till dans. Jag kan ju hålla på och sikta på saker hur mycket jag vill, men någonstans så får jag bara göra det bästa jag kan av de chanser som jag får och ta en dag i taget. Men so far, so good. Ja, och just den här dansen kanske du gärna ärvde av Bill, eller? Ja, verkligen. Ja. Verkligen. Ja, det var kul. Och sen fick vi mötas ett år senare som Sven Stolpe och Olof Lagerkrantz. Vi brandade mina brev, så det var kul att vi fick göra någonting ihop sen också. Mm. Vad har ni nu på gång då? Alex, har du några nya projekt? Ja, nu, imorgon så är det då första galapremiären för The Northman. Världspremiär? Ja, det är världspremiär här i Stockholm. Och sen så sticker jag iväg på tisdag på turné nu med filmen. Så vi kör en Europa-turné och sen så ska vi till USA åka runt. Så det är nästa 2 månader kommer det vara mycket, mycket vikingasnack. Då blir det mer av sånt här snack, eller hur? Ja, det är verkligen det här är första stoppet. Och det känns otroligt kul att få börja på hemmaplan med polare och familj och sådär. Vi är båda ganska taggade inför morgonen, så det kommer... Våldsamt taggade. Vi är våldsamt taggade. Vi kommer att bärsa igång på festen. Alltså. Ja, jag förstår. Jättetack för att ni tog er tid. Tack för att du kom hit. Tack Alex och Gustav. The Northman, alltså världspremiär i Sverige i morgon.